God morgon på er. Och oj. Kolla. Oj. Det var sött. Lille grabben. Nu står ju jag. Vi börjar med dem som jag köpte på normal. Alltså jag har verkligen blivit påverkad av vädret. Alltså fruktansvärt märkligt. Alltså när det är grått och mulet och regnar. Alltså hur ska jag få liksom motivation av det? Men idag så ska jag och Ofelia åka på second hand. Så att det ska ju bli jättekul. Kul att åka och göra någonting. Vi kör niacinamid serum från Beauty Act. Ja, jag försöker ta dagarna som de kommer just nu. Vädret påverkar en väldigt mycket. Gör det. Men idag var det ju perfekt då att Ofelia var ledig så vi kan hitta på lite kul liksom. Och jag hoppas verkligen att det är en bra second hand dag. I söndags så var det faktiskt ett år sedan jag... liksom att jag har varit ägare på min häst i ett år. Alltså tiden har gått så himla fort. Så kul. Lilla grabben. Så att de styr runt i stallet och så. Så, lite hudvård. Alltså ni fattar inte hur mycket träningsverk jag har här. För jag körde, jag bänkade igår och körde lite andra olika typer av chest. Grejer. Vad bra jag formulerar mig. Nu är det dags att knäcka en PK. Jag skäms ju för det, men... It is what it is. Och alltså, denna veckan är ju finalvecka på Bachelor. Alltså, åh, det är så mycket spänning. Jesus, alltså, så att det är ju man ju taggad på. Så dagens avsnitt som kom ut nu, det är om de här sista dejterna. Så det ska bli spännande att se. Men alltså, jag tror verkligen att Alicia är den som får sista rosen av Kristoffer och med Christian. Jag tror typ Anna, ärligt talat. Han har ju fått upp ögonen extra för Anna nu det senaste liksom. Så att då tror man ju nästan att det är hon. Men vad vet jag. Man måste snyta mig alltså. Mm. Alltså, och det är verkligen det här som jag inte klarar av. Det är att trots att det är dag så är det mörkt här inne. Det känns ju som att det är liksom... senare på eftermiddagen, men liksom, ja, hur bra är det att gå och tända varenda lampa i hela lägenheten för att få lite livslust? Alltså, det är verkligen så. Mm. Förresten, alltså jag la en liten beställning på Colourpop. Alltså jag älskar ju Colourpop. Jag har ju, alltså, hur mycket paletter och så som helst från dem. Och de hade rea nu. Så att då klickade jag hem lite grejer, bland annat här. Är ett vax. Alltså för att göra laminated brows typ. En av deras supertjock råser. Lite olika så här läppprodukter. Och ett blush stick. Och här. De har ju massa roliga så här kollektioner och sånt. Så att de har haft en Harry Potter kollektion. Och då klickar jag hem den här som är en Dobby då, highlighter. Jag kunde inte låta bli. Jag älskar Harry Potter. Ja, så det var jättekul. Det gjorde min dag när det paketet kom. Älskar Colourpop. Och sen igår, alltså jag gick runt och städade som, alltså jag var typ manisk. Jag ska bara gå runt och gör och tänker inte. Och det är faktiskt skönt när man hamnar i det. För då... känns allting så mycket lättare. Så att jag tog tag i jättemycket tvätt. Och det är liksom också det när man lämnar tvätten och inte hänger in där. För att jag, det var ju rent tvätt.
då blir det så här, då får man ju ångest för att man inte har tagit tag i tvätten och det bara ligger där. Men man pallar inte ta tag i det. Det där är liksom riktigt såna, that's the depression shit. Helt enkelt. Så att det var så skönt när jag äntligen fick fick gjort det liksom. Och sen håller jag på och rensar ut och jag ska beställa selfiepåsar, för jag har rensat och här ska ni få se. Nu har jag mycket i händerna. Här har jag vikt och lagt in grejer och... Ja, nu ska jag ta och börja fixa mig och så. Så jag tänker att vi kan höras efter det. Så att jag ser lite piggare ut och känner mig lite piggare. En dag som denna. Och jag ska ju givetvis kolla på Bachelor. Alltså. Okej, klockan är... 12. Och Ophelia har kommit och vi har varit inne nu på Willys och köpt oss lite färdproviant. Vi har köpt oss tablettask. Vi har köpt oss nya Nocco. För alltså ärligt talat, blodsockret, det sviktar ju efter lite tag. Alltså, när man går på second hand. Det är... Preparations. Verkligen. Nu ska vi prova den här då. Dock är det ju så här ljummen typ. Ja, det är med smultron. Ändå. Den som kall. Riktigt kall hade väl... Oj, jag har ju... Det är lite svajigt nu. Kanon. Nu ber vi oss till Pingstkyrkan som är vårt första stopp. Alltså verkligen helt kaos med att hitta parkering. Stått här i evigheter. Det är tokfullt på hela parkeringen. Här. Men nu hittar vi äntligen en plats. För någon kvinna skulle åka. Så det är perfekt. Så nu håller vi tummarna på att vi hittar bra skit. Oh, Jesus. Du vet hur långt kommer det då? Hej. 35. Där är ett par stövlar. Kika på dem. Här är på Converse. De ser jättesmå ut. Ja, nej. Här är ett par till. De är stora istället. 5D38. De ska jag ha. För jag har ju på röda nu. 39 spänn. Vad sjukt. Jag hittade verkligen de röda här också. Imponerande, imponerande. Nu ska vi kika på väskor. Ja. Ja, en typ sån. Över, ja, en sån hade jag köpt. Men jag kikar också. Vad tycker du om den? Den alltså, drar till stammet eller till vanligt. Jag gillar inte färgen. Jag tycker den är för gul. Det är sant. Då skiter vi den. Polen och pyret. Okej, 146-152. Det är langan. Så att säga. Vibe. Ophelia. Den heter Ophelia. Det var typ min vibe. Du måste ju ha Ophelia-tröjan. Jag måste ha Ophelia-tröjan. Kolla, det här är typ Armani. Ja, är det? Fast är det inte bara själva pinnen? Ja, de har satt på en pinn. Vad roligt. Anes. Anes vill inte ha den här. Älskar Anes. Alltså man vill ju inte röra, men den där var typ fin. Ej, men det är klart man kan köpa det här. Snälla. Man får tvätta. Den är snälla. Snälla. Skojar du med mig? Kolla på den här. Kolla om någon, du har lagt i hela sin... Okej, okay, du, fin. Den här, jag har fått på mig. Nej, men jag är typ... Men alltså förlåt, de var jättefina. Här är någons hela underlöveskollektion. Men alltså, vad är det för storlek? Och vad har jag för storlek? Men alltså, de var jättefina. Den här. Den var jättefin. Den här. Alltså, kolla. Vad är det vi har hittat för skatt? Men shit, vad skit, vi får kolla storleken på dem alla sen. Ja. Den kan vara, för jag köpte ju en sån liknande fast t-shirt, du vet, den som var på min senaste Instagram-bild. Ja. Den kostar ju 50 spänn liksom. Jag lägger i den. Kolla, vi hittar ju grejer. Inte det en lite sån... Lite coolt.
Köttfärssåsbarn. Köttfärssåsbarn. Men den var lite så retroaktig. De hade jättemånga sådana här just. Alltså kolla på de här. De var ju verkligen fina. Ska man köpa? Kolla vad man hittar grejer. Anna skojar med mig. Ja, de var lite dålig skick men... Ja, men alltså... De är fina. Ja, det... Vi har jobbat på bra här minsann. Ja, nej, vi funderade på riktigt bra här. Och nu ska vi vidare till Röda Korset. Och se om vi kan hitta något kul där. Kul med ett par höga Converse. Svarta. För jag hittade ett par röda här. Och nu har jag ett par svarta också. Mm-hmm. Och så såhär 30 spänn. Så bra. Så bra. Och lite fika på det. Röda Korset. Håller vi tummarna här på att de har fyllt upp med skit här. Här har du massa skor du. Stövlar. Kolla på de här. 38 är de. Kolla de här. Ej, du som är ute efter stövlar. Du är jättecool. Aj, aj. Jag vet inte, jag ska prova. Men ta pallen. Ja, jag vill nästan prova de här. De har faktiskt jättecool. De bruna där borta tyckte jag var snygga. Ja. Nej. Oh, jag hittar verkligen min bok här. Och den är till och med signerad. Vilket kap. Okej då, det blev en pufferjacka som jag kan ha till stallet och ett par cowboy boots. Det är nice. Nu håller vi domarna. Hallå? They're alive. Ingen aning vad det är för storlek, but they're coming out with me. Eller jag får ju prova dem, men... Ja, jag gillar ju så här midwaist just nu. Mm, det är fint. Blinget på fickorna. En liten trollsöd. Ja. Ja. Ja, de där passade ju då inte mig. Sad face. Men kul att någon annan kan ha dem. Kul att det går bra för andra. Kul att det går bra för andra. Jag provade de här skitcoola fickor och bak. Men alltså, de var så lågmidjade. Det går inte. Det går inte. Alltså, de var så låga. Next stop. Mums, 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 mums. Mums. Okej, nu har vi kommit hem. Han sitter på din tavla. Vad gullig ändå. Men vi har kommit hem nu i alla fall. Och vi tänkte givetvis att vi ska göra en haul. Så som vi gjort senaste gången. Mm-hmm. Ska vi köra varannan? Jag kan ju börja här medan vi packar upp och håller på. Jag hittade den här pufferjackan. Och det är ändå från 88-48, hur säger man det? 88-48 altitude. Och den kostade 250 spänn. Lite dyrare, men det är ändå så en legit jacka. Som jag tänkte ha typ till stallet. Som allt annat. Så det var nice. Sen på samma ställe så hittade jag de här. Cowboy bootsen. Sen när man ska använda dem. De kostar 80 kronor. Så det var fett bra. Ja, de är typ så här mörkgrå. Nice. Ja, de var coola. Ja, har du något du vill visa nu? Ja, vi kan börja med min kandelaber. Kandelaber. Jag hittade en ljusstake. Ja, ljusstake. Det är mer mitt vokabulär. 95 kronor.
från Swedesign. Swedesign! Riktig mormorsgrej. Två stycken gröna Anna. Söta. Ja, typ en tia. Här har jag ett linne. 30 kronor. Sånt här. Rosa. Pretty. Pretty. Ja. En typ cardigan, typ stickad cardigan. Ja. Som är så här hålig. Mm. Som man knyter här fram. Fint. Det var fint faktiskt. Och jag köpte en sån här. Jag vill ta en sån här salt, vad säger man, lykta. Men de är alltid jättedyra. De kostar typ 300 spänn, men den här kostar 159 kronor. Ja, jag vet inte, det var på en second hand butik, men de kanske, de har lite olika, de har ju så här lite produkter och sånt som de gör, så jag tror att det är från deras så. Och jag hittade den här. Den är jättefin. Ja, det var den faktiskt, ett print. Eller jag tror inte det är liksom målat på den. Nej, det verkar vara ett print. Ja. Jag ska visa den. Ja. Vad kostade den? 45 kronor. Mm. Det är bra när man ska. Supersött. Pastell och... Jag hittade ju massa muggar och sånt ju. Jag köpte faktiskt dem. Det var 5 stycken plus 5 fat. Så att, ja, det var en kopp och ett fat för 15. Och så, ja, gånger 5. Då. Mm. Och så var det ju, köpte jag de här byxorna ju. Ja, det var ju de jag provade. Ja, filmade du det? När jag hade ja, skitsnygga. De var faktiskt väldigt fina. De, alltså, det är så svårt att hitta jeans, tycker jag. Ja. Men de var jättefina. Ja, vad fick du dem för? Och vad kostade de? 50. Ja, alltså min lilla gömma jag hittade. Ja, hon hittade ju typ någon så himla garderob av BH. Det låter jätteäckligt, men kolla vad fina de var. Ja. De kostade 19 kronor styck. Och ja, massa olika färger. Ja, en grå, en lila, en typ svart med brunt. Ja. En svart med, vitt. Eller är det en brunt svart? Ja. En röd. Very nice. Och sen så en blå. Mm, nu har du. Nu har jag. Jag hittade den här som var jättesöt. Typ som en armbandklocka. Den kostar 45 kronor. Tänker man så. Den var jättefin tyckte jag. Ja, det var den verkligen. Är vi på böcker nu eller? Eller har du med? Jag har ju... Du kan ta bokarna. Ja, ah, jag köpte massor. Det är många böcker! Jag köpte den här, någon diktbok, för jag tyckte den var fin. Men alla andra böcker tänker jag faktiskt läsa. Ja. Den här, Berättelsen om Pi. Känd film. Jojo Moyes, En andra chans. Sista delen i, vad heter den? Livet efter det. Ja. Je m'appelle Agneta. Fast den har faktiskt vunnit... Ja, oh, nej, den vann inte ens. Tredje pris i årets bok. För något år sedan. Ja. Kafka på stranden. Ska också vara bra. Uh-huh. Mordet på Orientexpressen av Agatha Christie. Och ett öga rött av, vad heter han? Johan Hassen Kiviri. Ja. Jag är faktiskt mycket nöjd. Vad var det? Vad kostade de? Typ 10 kronor ungefär styck. Ja, vad var det? Mellan 10 och 15. Plus, ja, plus minus det. Nice. Jag hittade ju då mina Converse. Vad fick jag från? 39 kronor. Så, jättenice. Sen så har vi den här som är typ lite så här silkes. Den var söt. Och så knyter man den runt midjan typ. Ett linne, så. Hade du mer grejer eller var det det? Nej, det var det här. Och sen så köpte jag Ofelia-tröjan. Just det. Den var söt. 29. Och sen köpte jag den här tröjan. Som kostade 69. Jävla mjukt den var. Den här. Ja, jag tänkte att mina byxor hängde där som jag skulle matcha den till. Men det var inte. Ja, nej det var det. Alltså, vilken bra runda. Ja, det var det faktiskt. Mm. Kingen. Kingen. Det är nu morgonen efter. Jag åkte till stallet igår efter våran lilla hal och sen så däckade jag när jag kom hem. Jag var så sliten. Vilket väder. Men jag behöver nämligen lite råd från er med de här. För de här köpte jag på second hand. Och det är såna här, vad heter det? Skivor, ni vet. Såna. För att de här omslagen
är så fina och verkligen passar in hur bra som helst in hos mig. Och jag vill ju sätta upp dem. Jag undrar ifall ni har något bra idé på det bästa sättet att sätta upp dem. För att min tanke är att jag inte ska ha skivorna just, utan det är själva omslagen som jag vill sätta upp på en vägg så här liksom, så att det är två tavlor. Ska man ta en spik bara rätt igenom här, eller vad är smidigast, ni som har gjort sånt här? Eller, jag kom på nu när jag sitter här och redigerar, om man ska ta och sätta in dem i ramar. Om man köper mått, rätt mått på ramar. Vad tror du om det, Alfons? Stackare. Ja, ni får hjälpa mig. Jag har väl klurat lite på vart man vill ha dem. Kanske på den här. Eller kanske i sovrummet. Eller här kanske, nej. Eller jo, bredvid tvn, i och för sig. Där får ni hjälp att rösta med. Där bredvid tvn, fast då kommer säkert katten att välta ner. Antingen på den sidan eller den sidan. Vi har ju i sovrummet och då tänker jag kanske typ här. Men grejen är att folk hänger inte riktigt i vårt sovrum. Tack lov. Jag vill ju att de ska synas för att de är väldigt så on brand för min inredningsstil. Så jag vill att de ska vara framme och synas. Har ni någon bra idé? Kom jättegärna med tips. Och idag så har jag ju sett dagens Bachelor-avsnitt. Och det var ju extremt spännande. Och alltså jag längtar så mycket till morgondagens avsnitt nu när man får se liksom vad hände sen. Hur har det gått med Sia och Aisa. Allt bara. Och jag ska faktiskt iväg till ICA Maxi nu snart. För att handla in lite skärk och sånt. För att på fredag så ska jag ha över två tjejer. Och så ska vi ha lite vinkväll. Så det ska bli mysigt. Det är två nya bekantskaper helt enkelt. Men jag tänkte i alla fall ta avslut den här videon nu. För att den handlade bara om second hand och gårdagen och så. Jag hoppas verkligen ni tyckte det var kul att kolla och hänga med på second hand. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!